Giveaway time, äntligen. Jag vet, det har gått flera dagar över tiden. Och jag har inte kollat hur många prenumeranter jag har. Jag kanske har minskat nu, jag vet inte. Men alltså, giveaway time. För att vara med i denna giveaway så ska ni självklart vara medlem, heter det? Nej, det heter, vi ska prenumerera. Vi ska prenumerera på min kanal, CF. Och så ska ni gilla det här klippet. Och sen så ska ni skriva grattis i efterskott till mig och Gizmo. Och sen ska ni, vad sa de, Märta, kommentera varför just du eller ni ska vinna. Så är det, Märta. För hjälp av frugan. För hjälp av frugan, vet du. Jag, alltså, ja, ni vet ju i det här laget att jag är 33 år en böcklingpastej. Får vi säga det? Ja. Som sagt, det var inget aprilskämt när jag sa att jag fyllde år igår. 2 april. Jag fyllde 33 och Gizmo fyllde faktiskt år samma dag som mig. Han fyllde 4. Ja. Jag fyllde 4 år, gubben. Ska jag berätta vad du fick då? Han fick en stor... Faffa hade gjort en stor tårta som innehöll alla hans favoritgrejer. Jag vet, jag höll på att leta efter present till honom, men jag hittade inget sådär speciellt jättebra. Men, ja. Jag får leta vidare. Så ni får ha det fint så länge. Avslöjar inte vad giveawayen är, men det är något som passar både flickor som pojkar. Och hur länge håller den på? Ja, hur fan länge håller den på? Till du har flyttat. Nej, jag skojar. Ja, vad ska vi säga? 5 april. Nej, 2 dagar. Nej, jag kan hålla på till nästa torsdag då, så har du... Nästa torsdag? Oj! Ja, då är det... Jag har en vecka på er. Jag har en vecka på er. Vadå nästa torsdag? Det är fredag idag. Oj. Ja, men, nästan en vecka. Vi kör nästa fredag. Ja, vi kör nästa fredag. Och det får, då får Märta hålla koll. Då har ni en vecka. Får frugan hålla koll. Ja, då har ni en vecka på er. Ni får alltid skylla på henne. Gå in på hennes blogg, Jennys blogg, och klaga utifall jag glömmer bort det. Nej, det är inte mitt problem. Fan, jag glömmer bort det. Jo. Nej, han ska vara koll. Nej, för fan. Det går inte. Men då har de en vecka på sig. Ja, nu har en vecka. Ja. Ja. Gå och lägg dig och sov som vanligt. Ja, ni får det fint så länge och ta hand om er, så hörs vi och ber om ursäkt igen för den sena... Va? Vad är det nu? Nej, jag kom ju på att... Vadå? Att du hade ju... Vad heter det? Råd att köpa det innan. Vad fan pratar du om? Jag har vadderat kuvert. Jaha. Ja, men det får vi ta då. Ja, men vi tar... Ja. Ja, men, ja, okay. Knullbulle. Skitsamma vad jag babblar om. Ja. Tävlingen får ändå bli klar på fredag. Ja, yeah, nästa fredag. Och så blir det knipsi-nipsi. Ja, hoppas ni kommer ihåg. Annars får ni kolla om på den här videon. Det blir ännu mer visningar, för jag har totalt slumpat bort vad jag sa. Så ni får det fint så länge. Ha det gött. Peace out. Tjoho!